Vi vet att de är här. Ja. Att de tittar på oss. Ja. Nu vet de att vi vet. Ja, trots att vi är lite så här frånvända och bortvända. Inåtvända. Ja. Så vet vi att de är där. Olika händelser har format dem. Uppväxter. Barndomar. Fördomar. Kärlekar. Misslyckanden. Försök. Krig. Flyttar. Tillfälligheter. Hormorskramar. Lukter och berättelser har format dem. Trevande melodier och djupa suckar har format dem. Kantstötta fotoalbum och oförlåtliga svek. Slumpmässiga gränskontroller och myndigheters godtycklighet. Varma blickar, solidariska händer. Våldsamma slag och nybakade kanelbullar. Har format dem. Format oss.